Jonathan Davidsson, det lät nästan som det var SM-guld du jublade sig över när det äntligen blev seger. Ja. Vad är känslan? Jo, men det var väldigt viktigt för oss. Vi behöver varje poäng nu som går att ta. För vi vet att vi är ett bra lag och vi kan börja klättra och ta oss framåt i tabellen. Så det kändes nästan så i båset också, kan jag säga. Ja, din känsla då när det blev 4-2 i tomkassa? Ja, lättnad och enorm glädje. Det kändes nästan som vi hade vunnit en stor turnering då. Så det var hur kul som helst. Det blev ju lite vändningar. De vände tillbaka och sen till ledning och sen vände ni tillbaka. Ja. Och sen var det dessutom 5-3 här på slutsekunderna. Ja, men det är ett mentalt spel. Vi fick börja med 5-3 mot oss också. Om man kommer ur dem där och tar sig ur det bra, då brukar man få energi. Och så går det väl lite fram och tillbaka då i en match. Men det var kul att vi kunde ta tillbaka det i sista perioden där, som vi ville också. Ja, som du ser, vi börjar ju tungt där. Först David Bernhard packa ut och sen 9 sekunder senare Urbom packa ut. Och då kan du antingen rasa ihop eller så går man stärkt ur det. Och ni höll ju emot där. Ja, men vi har ett bra boxplay och alla grabbar offrar sig för vi vet ju vad som står på spel och så. Så ja, det var bra. Vi fick energi av det då. Så. Nu var det där alldeles precis i början, men hinner man tänka någonting att... Nej, men ofta är det svårt att få powerplay precis i början när man inte har känt på grejerna så mycket. Så det kanske var bra att vi fick det och sen fick vi börja arbeta oss in i matchen. Ja, då vet jag. Jag pratade med Robert efter matchen mot Brynäs. Då var han lite arg för att ni hade pratat om inga utvisningar. Oh. Och så första som händer, 2 för packout. Var det lite onda ögat där från Robert mot alla i båset, eller? Nej, det tror jag inte. Lite så var det nog. Men vi vet att man försöker ha disciplin. Ibland blir det fel och det är sånt som händer. Packout, det är sånt som händer. Pucken kan ställas upp. Det är mest de här hakningarna och sånt som vi vill ha bort. Mm. Ja, det är det faktiskt. Men det är lite typiskt. 2 på 9 sekunder. Det händer ju inte så ofta. Nej. Det är och när man ska ha fokus på att hålla sig på isen. Ja, det var lite typiskt faktiskt. Tänkte nog alla. Sen var du med på vändningen där, 2-2 målet som din brorsa gjorde, men ja. Du var med vid framspelningen där och ja. Droppade lite fint bakåt. Ja, jag såg att Mackan hade den på sargen och så var det lite trångt där. Han har väl lite ögon i nacken, men jag ropade på honom och det var bra att han såg mig då, för jag visste att jag var rätt ren i mitten. För jag såg att det var 3 killar ute på hörnet. Och så kollade jag upp när jag fick den och så såg jag Hulta bakom mig, så då droppade jag. Och så kommer det 2 killar mot mig. Och Mackan ser väl det på något sätt. Så han tog sig in mot mål och var rätt fri där framme. Så han gjorde det. Han gjorde grovjobbet, skulle jag säga. Kände du, då var det ju 2-2. Kände du att nu kan vi ta det här då? Eller kändes det bara som, hinner man inte tänka? Ja, men det kände vi redan när det stod 1-2. Att har man 1-2 mot sig fram till tredje, så då har man en bra chans att ta det. Får vi 1 mål så får vi med oss energi och sådär. Då kan 3-2 komma jättesnabbt också. Mm. Sen gjorde Peppe Lund, tror jag, som fick 3-2 målet där också. Ja. Och sen, vem gjorde 4-2 i tomkasse? Det var Matt, ja. Andersson. Ja. Och det var Matt som gjorde första också. Ja. Men du, din säsong, hur tycker du att det har varit? Det har varit en tuff säsong för laget, så mycket har man ju förstått. Mm. Hur har det varit för dig då att vara i ett lag som har det så tufft? Men ja, det är både positivt och negativt skulle jag säga. Vi har det fortfarande, vi måste fortfarande ta oss ur det här och varje match räknas. Så vi är inte ur det på något sätt än. Men det är kul att vi börjar vinna nu lite. Men positivt alltså skulle jag säga att ja, vi snackar mycket om att vi unga behöver växa upp lite snabbare än vad vi egentligen borde. Och det är väl det vi behöver jobba med då. Och vi tar steg varje match tycker jag. Både brorsan, jag och David då, som är yngst. Så det är positivt. Vi kommer kanske utvecklas lite snabbare. Annars brukar man ju säga att just när man är så unga som ni är, då är det ju bra att vara ett lag som har framgång. För då kan man få lite fler chanser, man kan få göra lite fler misstag. Ja, nu vet ni ju att ett misstag, och det är ju katastrof. Ja, men man får inte tänka så. Vi har en bra dialog med Robban och med ledningen. Vi är spelare, alla vi tre spelare som... Det måste bli någon misstag här och där, men bara vi reder ut det sen så... För det går inte att vi åker runt och dumpar massa puckar så, då händer aldrig någonting. Nej, men precis. Vad gör ni då för att inte hamna i den här pressen som jag tror att... Nu har jag fått ett hår i ögat där, så blir det. Nej, men de äldre spelarna hamnar ju speciellt gärna i ett lag som Djurgården och lite...
Det blev väldigt tungt, pressen utifrån blev väldigt hård. Ja. Vad är ni som är yngre för att inte dras med av det där då? Vi har pratat mycket med ledningen och med mental coach, och de säger att vi juniorer inte ska ta så stor del av det, för vi har ändå spelat vår bästa hockey i våra karriärer hittills, och, men att vi ska växa upp lite snabbare är väl det vi pratar om mest. Men du, i början kändes det som att det var du, Marcus och Bernhard som gjorde målen. Ja, det vet jag inte. Kanske. Ja, men du var ju med det. Först så kom ju 22 i första matchen i september och andra i 24 september. Då. Men sen har det inte varit någon mål efter det. Vad känner du själv? Vad är det som, har du fått en annan roll, eller är det för att det har gått allmänt tufft för laget? Ja, men ibland blir det så. Jag har haft mycket lägen och sådär och bränt dem, men då är det skönt att man kan gå ner och i 20 kanske då och då, eller när jag var borta med juniorlandslaget och fick göra ett mål där, så att man inte tappar målsinnet någonting. Så, men jag tycker att får jag läget så kommer jag sätta dit den. Vad tycker du att du mest har klivit fram då? Du säger att ni utvecklas fortare nu. Vad är det du har utvecklats mest under de här matcherna? Jag skulle säga att utmana i rätt lägen. Och hur var det i början då? Om du ska jämföra det. Ja, men i början var det mycket att jag bara körde och det gick som det gick liksom. Men nu, det är mycket tanke bakom alla besluten, och jag har sett lite på de andra grabbarna hur de gör, de som är rutinerade och försöker ta efter mycket. Du får inte tappa det är det som är så kul med er som unga, att ni bara kör. Ja, exakt. Så, men det är det de vill också, så att vi ska köra vårt spel med, som är kanske roligt att kolla på och som är kul att spela också. Så det gör vi. Och som du sa, landslaget här, det är 5 matcher, 1 mål, 4 assist. Och du är 19 år, så det är det sista chansen nu. Blir det junior-VM för dig, tror du? Det får vi se. Jag försöker bara göra allt vad jag kan de här matcherna. Tror vi har 11 matcher kvar eller någonting till uppehållet. Så får vi se om man tar ut mig eller inte. Och där får man ju veta då ganska tidigt. Ja, det tror jag. Han lär väl berätta för de som blir uttagna rätt tidigt, men blir det inte JVM så kommer jag jobba med Djurgården och försöka ta 9 poäng vid julen. De har ju växlat lite. Ibland har det varit så här uttagningsläger, man fick ett sent besked. Men senaste åren har det varit att man fått veta god tid att man är med i truppen. Vet du hur det blir i år när det gäller JVM? De tar väl ut en trupp på 15 forwards och 9 backar, tror jag. Så skickar de hem en back och 2 forwards. Men det är ingen sån här läger och camp där ni ska slåss om platserna? Jo, men det blir lite så. Man åker till USA då, och så har man lite matcher och sådär. Och ja, så gäller det inte att skickas hem då. Kommer det inte bli knepigt då att vara där borta med en som svettas så här? Ja, man har blivit lite van när man efter några år, om man har gjort några turneringar så. Men ja, det är klart, jag kommer ju följa varje match här och hade ju önskat att jag kunde spela båda då, men nej, det går inte. Det går inte. Är det ju faktiskt inte så många chanser man har att spela. Precis, det hade varit sjukt. Speciellt när det är i Montreal och Toronto. Hörru, jag såg, din brorsa fyller ju 18, den 18, det vill säga på fredag, va? Mm. Precis. Vad ska du göra med present då? Ja, jag tänkte gå ut på stan imorgon och handla lite, men kanske en trimmer så han får raka av afrot då. Schysst, varför då? Nej, men så vi blir lite lika då. Lite mer lika utanför isen också. Ja, det här är lite känsligt, men nu när du tar upp ämnet, varför har du rakat av ditt hår då? Nej, vi kände bara, jag och Mackan, vi fick lite idéer på det. Vi kollade någon serie och tyckte det såg rätt coolt ut. Och så efter någon match som vi hade vunnit så var vi rätt glada. Och då sa vi till mamma, bara nu ryker håret. Men det var bara du som vågade? Ja, Mackan är för feg. Han har för bra flow liksom. Så du tog av ditt, men han behöll sitt alltså? Ja, men det är snart tillbaka, tror jag. Men ja, nu har han det ju fortfarande, men du tänker alltså peppa honom här nu och go same precis. Ja, det är klart. Jag vet inte om han ser det här som en present eller som någon bestraffning. Nej, jag får väl ge honom någonting till också. Får se vad det blir. Det bara avslutningsvis, hur mycket har det betytt för er att få göra den här resan tillsammans? Allt liksom. Vi har kommit närmare varandra och vi pushar varandra hela tiden. Och vi är bästa kompisar utanför isen också. Och på isen och ja. Det är allt liksom. Berätta lite hur ni pushar varandra. Ja, men vi kanske går till gymmet några dagar när vi är lediga. Det är väl kanske så att ibland så vill jag ta en dag ofta och sitta hemma och kanske spela lite eller någonting. Och
så ser jag att Macken är på väg till gymmet liksom, då, måste jag hänga på. Eller om han så börjar höra att det står någon ute och dribblar liksom. Ja, då är det bara att kliva ut också. Och så är det vice versa. Nu leder han med ett mål mer än du också. Är det någon intern tävling eller hur gör ni där? Ja, det är det faktiskt. Så det får jag ta igen nästan snart.